God dag, fiskar. Ni vann precis den första match mot Game Center med bland annat Getroid och sådär. Gick det bra? Hur kändes det? Ja, lite kalla om vingarna och så här, lite halvtaskig warm-up, men det känns väl helt okej. Okay. Det är väl som när vi mötte Game Center på internet. Vi hade lite knackigt CT-spel, men T-spelet är ganska bra. Härligt att höra. Ni kör lite så här sköna old school taktiker, ser man. Ja. Funkar det bra? Är de med på vad ni gör? Eller? Jag vet inte. Det är Lidan som håller i taxen lite grann. Så det funkar. Så länge man skjuter hårt så duger det. Du var ju med i förra upplagen också med ett lite old school inspirerat lag. Då gick det inte så här superbra. Går det bättre den här gången, tror du? Det tror jag. Det här folket som vi spelar med nu har ju spelat lite på senare år, typ Västland och X och då, de slutade ju för ganska länge sedan, så det ska helt klart gå bättre nu. På tal om laget då, ni är ju fyra gamla SK-stjärnor och Syppe, vad berätta lite. Det var väl jag, Vilden och Abdi som ville styra något från början, och så frågade vi Striker och sen sökte vi väl en sista. Abdi är väl den som har mixat mest på senare tid, och han tipsade om Syppe som var grym, och så packade vi lite grann och han är helt grym. Okej, ja, men lycka till. Tack.